Albina Kelmendi och hela hennes familj som sjunger tillsammans. Om ni någon dag inte har någonting att göra så kan ni kolla på YouTube där det där gänget gör en akustisk cover på Elena Paparizzos My Number One. Det gjorde jag och det gör jag inte om. Litauen är det enda baltiska land som ännu aldrig vunnit Eurovision. Deras bästa placering är än så länge en sjätte plats. Det är kanske därför som den litauiska melodifestivalen numera heter Pabandom is Naujo. Vi försöker igen, betyder det. Och försöker igen gör de med 30-åriga Monika Linkite som tävlade redan 2018 för Litauen, då i en duett och slutade på 18:e plats i finalen. I hennes nya ballad Stay sjunger hon om att hon har fått livslusten tillbaka. Tack gode Gud för det. Tjutututu hör ni kören upprepa som ett mantra i låten. Det kommer från litauisk folklor och är tänkt att skänka tröst och styrka till den som lyssnar. Lyssna gör vi till melodi nummer 15, Stay, med Litauens Monika Linkite. I've carried sadness when